vi får stifta med bekantskap, en ny bekantskap här i GVG Wrestling. En man som är hästuppfödare och plastikkirurg. Som har jobbat på någonting mycket, mycket länge. Någonting jag säger är helt otroligt. Får jag presentera Dr. Schwarzkopf. What? Dr. Schwarzkopf. Och hans mästerverk. Ta ut den jävla glasögon, jag vänner!
Komm! Komm hin, Junge, komm hin! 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 Komm hin, Junge! Spöa Ivan Drago nu för helvete! Johnny, för helvete! I must break you. Johnny! If he dies, he dies. Oh! Bye-bye, Johnny. Bye-bye. Ivan Drago. Ivan Drago, ja, precis. Fuck you, Drago!